Och vem kan då vara mera välförtjänt än Agneta att ta emot? Ja. Skaps pris till Kaj Gullmars minne 2013. Så här ser det ut. Och motiveringen lyder: alltid närvarande och med en ojämförlig position i svensk musiks historia och framtid. Skapspris till Kaj Gullmars minne går till dig, Agneta. Tack snälla.